Jag tycker ändå inte att ni ska dölja hur coola ni är. Men jag är glad att ni är kvar här. Borde ni inte gå hem nu? Tänk om hon kommer och... Oscar! Jag är imponerad, röringar. Ni kan tydligen skrämma vettet ur ett barn trots allt. Jag tar elefanten, ni kan ta råttan. Ni, vänta, hörni, säg sanningen. Gudmonster. Vad, Howie? Ingelkott. Oscar! Snälla, förlåt. Välkommen till mitt kök, Oscar-gubben. Du kommer tillbringa resten av livet här, lilla kaka. Ska jag bli en kaka? Nog med småprat, nu kör vi igång. Jag är ledsen, men jag är för stor för din ugn. Lugn i stormen, grabben. Så lätt kommer du inte härifrån. Snälla, ät mig inte! Snälla, ät inte Oscar! Allt det här är mitt fel. Ni ville rymma iväg och jag bad er att stanna. Nej, Jigelkott. Vi ville också stanna. Jag är ledsen att vi var för rädda för att stå på oss. Jag är den enda som tycker att båtplanen var perfekt. Oscar hade rätt. Vi borde varit ärliga. Vad ska jag ta mig till utan honom? Vi har honom här under fötterna och vi kan inte göra någonting åt det. Vänta! Du har rätt! Jag är en igelkott. Jag kan gräva mig ner till honom. Monster, vi måste trotsa våra rädslor. Hon är en igelkott, inte en grävling. Kom igen och gräv! Var inte rädda. Vi smyger bara in, tar Oscar och smyger ut. Åh nej! Oscars skor! Kom igen! Vi tittar i köket. Oscar! Gudmonster, inkräktare här! Inkräktare! Inkräktare! Vad gör ni grötjärnor här? Har du förvandlat Oscar till kakor? Va? Visst! Jag har definitivt förvandlat honom till kakor. Det är ett monster! Ja, det är så sant. Vad har vi gjort? Vi skulle bara varit oss själva så hade inget av det här hänt. Åh, Oscar. Snälla, förlåt mig. Vad ska jag ta mig till utan dig, kakan? Varför är ni så ledsna? Vi äter barn till frukost, eller hur, Howie? Igelkott. Sluta snyfta, Howie! Uppför dig som ett riktigt monster nu! Jag är ett riktigt monster! Och jag äter inte barn till frukost! Va? Jag är inte som du, gudmonster! Vi har aldrig skrämt barn och Oscar och Igelkott är våra vänner! Och jag är ledsen om det stör dig! Eller om du tycker att vi är sämre monster bara för det. Men vi gillar oss som vi är. Om vi hade lyssnat på Oscar tidigare så skulle han inte ha varit kakor nu. Hej, varför är alla så ledsna? Oscar! Gillar du den här videon? Varför inte klicka på spelkortet för att spela gratis spel från denna serien och mycket mer på Cartoon Networks hemsida.